Den här världen kaos är normalt, men om vi fyller grupp och kollar så, ja, är den inte riktigt så normal. Den är väldigt, väldigt platt. Och en by där framme. Basically super flat, fast normal generering typ. Vi har en skog där borta, vi har havet där och byn, ängen jag är på. Och allt är bara platt. Till och med Netherrood End. På olavapool direkt, ja men titta. Det är ju så enkelt det här. Oh wait, en till lavapool i byn. Okej, sure. Wait. Rosa får. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Jag ska döda draken med den här rosa ullen. Fråga inte hur jag fick tag i den. Hey, vänta, det är två lavapoolar här. Ursäkta mig. En chestplate. Och just det, vattnet, alltså det är ju super flat world, så det är bara tre block i marken. Sen är det bedrock. Det ser så dumt ut. Ja men titta lite mer. Oh, gobsi gobsi. Gobsi gobsi. Jo, du är duktig här, Iron Golem. Och såklart så behöver vi sänga till the end. En sköld får vi inte glömma. Sen hade jag velat gå till shipwrecket, för jag har nog lite mer armor och järn. Typ såhär järntools generellt sett. Och eftersom havet inte går ner så långt så kan vi inte bara hitta alla shipwrecks. Ja, de har ingenstans att gömma sig nu för de bara spara på ytan. Väldigt cursed hav dock. Det känns fel. Det är fel. Mer järn. Njom, njom. Speed. Vad vi här i? Oho! 16. Ja men tackar tack. Alltså ja. Alltså inte nej. Jag har 7 järn över. Okej, okay, det där var bra än. Men drar vi tillbaka till byn och bygger en portal. Ja men titta, land. Hörde någon som ville beställa en portal? Jag fixar portal, jag hörde att det var expressleverans också. Det var väldigt express. Okej, nu är det intressant här, för Nether ser väldigt wack ut. Och de, jag kollar på en Enderman. Okej, inne båt. Yes, en Enderpearl också. Men jag är nyfiken, vi går till den här platta ytan för att jag tvivlar på att jag kan se någonting där borta. Så är det inte sant hur det ser, så konstigt ut. Fortress var mitt i ingenting. Allt är så platt liksom, det här är ju skog här, de har sina berg liksom. Men annars är det så platt här. Det är enkelt att hitta piglins och allting. Nej, och en bärstel, men då går jag dit först alltså. Gratis. Alltså de har en link där. Hörru du gas. Nej, gasman är överallt nu. Nej. Oh my god, det är så många. Det är så många. Oh my god. Oh, så, wait, så är det där. Oh my god. Oh, fireball. Som sköt på en annan fireball så det studsar an. Det där är sjukt. Alltså sätter fireball och studsar mot en annan fireball. Looting är det är bättre än ingen looting. Tackar, tackar. Jag tror det är bäst om vi trade med piglins tillbaka igen. Eller okej, du kom precis att tänkte gå men fortfarande. Jag måste ha mycket. Det är enklare att bara springa för livet. Och hoppas på att jag hittar mer här borta. Bort med dig. Hej då. Hörru du piglin? Här borta. Hörru du? Där borta. Kan du ha lite tunnlar här omkring? Men du, inte här inne. Ni får leka någon annanstans. Inga mer enderpearls, 9 stycken. Fungerar. Nej, då drar vi till fortresset och dödar Blaze. Vi får nog ta lite mer endermans där borta. Nej men skojar du mig, det är mitt i Soulsen Valley också. Aj, men inte nu gast. 8, ja men då drar vi hem lite med enderpearls. Och just det, kom på, stronghold, det kan vara så enkelt att hitta. För det kan spara under mark. Oh my god, nu vill jag se ett stronghold på ytan. Ja men 14 enderpearls, det är ganska bra. Jag tror min portal typ literally bara här uppe på träden. Ja men titta, där är den ju. Vilken bra nether. Se, det här strongholdet borde vara enkelt att hitta. Till och med en 5-åring borde kunna göra. Jag använder aldrig min looting-svärd. Ja, vem behöver sånt ändå? Och se, vart ska vi? Vi ska dit, okej. Okay. Då måste springa en rak linje. Strongholdet borde vara enkelt att hitta. För vi bara springer åt det rollet så borde vi kunna missa det. För kan inte spawna en mark. Och allt är platt, så att det bara springer tills vi hittar det. Det är så dumt, men det kommer ju fungera.
Ja men titta. Nej, det här är berg. Det här är berg med powdered snow. Jag tror det var så snölandskap. Det här är berg som är platta. För det är get här. Oh my god, vad lurt. Det är bara massa powdered snow där. En liten ruined portal. Har aldrig skadat någon på en fredag. Åh, den där det typ inget bra. Det här var en ganska liten cherrywood skog. Ser lite fånig ut. Stor strand. Wait, vänta lite här. Vänta lite. Vad är det för ocean monument jag ser? Va? Det är mineshaft under allting. Wait, what? Okej, okej. Först blev jag så skrämd när jag glömde bort det där fats. Men, what? Vad är det här? Säg att strongholdet kan vara under marken. Säg inte att strongholdet kan vara under mark. God, all mineshaft. Okej, du måste dra härifrån och typ dricka mjölk. Men jag är nyfiken, har vi gått förbi strongholdet? Eller är det faktiskt under mark? Vilket håll? Det är, nej. Du skojar mig. Jag har kastat en till, nej. Försörs inte. Nej men det går jätte. Jag råkar kasta en pearl, råkar använda en offender. Okej, men du säger mig att jag måste ta mig igenom bedrock. Eller bygga mig från det här. Oh, kan man bugga igenom ett block med en enderpearl? Men vad? Du skojar mig. Jag trodde det skulle vara enkel. Och inte att vi stronghold ligger under block som inte går att förstöra. Jag såg det inte på vägen och vi tydligen gått förbi det. Vad är du här? Måste bara ha lite mjölk. What? Är det här? Nej. Oh, men nej, den åkte ner och bara ner i void. Jag kommer behöva mer enderpearls. Men du skojar mig. Okej, men jag ska åka ner mig rakt här då. Jag kom långt. Men då är frågan, kan jag bugga mig igenom? Jag tror inte. Att alltså slösa massa med enderpearls. Okej, vi gör så här hörni. Vi ska använda lite magi på det här. Oh, jag skulle döda av en creeper. Det var inte magi. Det var inte magitricket. Alltså det var inte. Eller så var det magitricket. Visst, sure. Jag klagar inte. Då måste man komma ner. Vi häller ner lite vatten där. Oh my god. Det är D-Shit City där borta. Oh my god. Det är så deep dark grejer. Jag tror inte portalrummet i alla fall. Jag ser tre endermans där. Bam, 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 bam. Okej. Oj, just det. Allt är också platt här. Oh, det där var lite för risky hopp. Okej, ner med alla torn. Yes, så förbereder jag mitten här. Okej, draken kommer ner precis nu. Okej. Nej men hallå, Enderman gick precis framför mig. Mig är mina sängar för. Alltså, varför? Ja, det där får väl typ duga. Och så blev den arg på mig. Hör, jag gjorde ingenting. Ja, du gick framför mina ögon. Hallå, det här är inte fair. Ja, nästan död. Det var lite mer händermens där, men oh my god, du. Ja, men då så. I guess, sure. Känn på den. Nej, jag tar inte min pickhole. Jag misslyckas hela den här videon. Hej och välkommen till en helt ny video. Och idag är vi i superplatt värld. Jag har inte misslyckats med det här en gång tidigare. Det här är inte mitt andra försök. Så